is the color of the planet from the view above. Long live our rain, long live our love. Green is the planet from the eyes of a turtle dove. Till it runs red, runs red with blood. We get so tired and we complain about how it's hard to live. It's more than just a feed you get. But we're just beautiful people with beautiful problems. God knows we've got them, but we gotta try. La, la, la. Every day and night. La, la, la. Aldrig någonsin sur och tvär. Om man är 80
varken hon eller jag någon erfarenhet. Det var första gången alltså? Ja, bland de första gångerna. För henne också eller? Säkert. Hon var flera år äldre än mig. Men du vet vad... Det är roligt som fasen, för hon kommer... Ja. Ihop med en delegation från Halmstad kommun till Kaliningrad. Och jag ska guida dem. Jag och Tanja ska guida dem. Och då... Lisbeth Persson? Ja, hon heter inte Persson längre nu. Hon hittade någon som... Ja, ja, hon gifte sig. Hon flyttade iväg. För sen, här funkade det på något sätt. Men i Halmstad blev det alldeles konstigt då. Tante, vad ska jag göra? Kaffet är ju här. Thank you.